Den här växten är en sparmannia. Förut kallade man den rumslind. Den kommer från Sydafrika och den är döpt efter en av Linnés lärjungar eller apostlar som man brukar kalla hans studenter. Anders Sparrman som seglade med James Cook på hans andra världsomsegling. Där man bland annat upptäckte Nya Kaledonien och försökte hitta den, som vi nu vet, icke-existerande sydkontinenten, landmassan i söder som skulle väga upp allt land på norra halvklotet. Men den har inte bara vackra blommor, den här rumslinden sparmanian, utan har ju också skojiga ståndare som rör sig när man petar på dem. Så viker de ut sig som en anpassning för att bli bättre pollinerade.